Hej, mitt namn är Jeff Forsell. Jag bor i Härnösand, men jag arbetar med folk över hela världen med Skype. Jag arbetar med att lära ut sätt att ändra på starka känslor som sorg, ilska och rädsla, så att ditt liv blir enklare och det blir roligare, skönare och mer produktivt. Det som jag kommer att prata om är just att bli gammal. Det finns många saker som händer när man blir gammal. Och jag tänkte berätta lite om hur mitt liv har sett ut och vad det här med tapping har betytt för den. Det har betytt en hel del. När jag närmade mig pensionen, då började det kännas liksom att man har ju den här ålderstrappan som går upp och sen börjar den gå ner, och det kändes som jag började känna som jag befann mig på den här nedåtgående saken. Att, till exempel att när jag gick upp på morgonen, satte fötterna på golvet, så brände det under fotsulorna. Det kändes obehagligt, liksom några timmar på morgonen gick över på eftermiddagen som tur var. Och att knäna började kännas lite svaga och lite ont när man gick i trappor och sånt där. Och så då får man känslan, okej, det är så det blir när man blir gammal, att det börjar komma sådana här saker som man känner att steg för steg så blir det väl mer och mer saker som gör ont eller slutar funka tills dess man känner att kanske döden kommer som en befrielse. Så det var mer inställd på att liksom, hålla ihop det hela medan man går mot slutet. Det var inte speciellt optimistisk känsla. Även om jag tyckte att jag hade det ändå ganska bra, betalat av huset och har liksom familj och jag hade ett jobb som jag trivdes med, men jag visste att den skulle också snart vara slut och så vidare. Många ändringar på gång. Så var det en ändring som kommer när man blir gammal, är att man har gamla vänner som dör bort, eller man ser skådespelare som dör som man tycker, han är jämngammal som mig. Hur många år, timmar, minuter har jag kvar? Men i alla fall, den här vän till mig i USA, han fick prostatacancerdiagnos. Och hans läkare föreslog att de skulle sätta in radioaktiva frön i prostatan som skulle motarbeta cancern. Och jag kände, jag är själv fysiker och jag är inte överdrivet rädd för strålning, samtidigt som jag är också väldigt tveksam till dess användning i många fall. Liksom, den skapar ju cancer i sig, även om den kan påverka de känsligare cancerceller. Men i vilket fall så kände jag borde se om jag kan hitta något alternativ som han skulle kunna prova istället för att sätta in dessa radioaktiva frön. Och internet hade kommit och jag sökte runt där och hittade väldigt många intressanta sajter som handlar om alternativ medicin och bot och så vidare av olika slag. Och jag satte upp mig på mailinglistan på någon av dem. Och när det hade gått något år eller så var det en av de här sajterna som i sin nyhetsmail, som kanske kom varje vecka eller månad, så berättade de om någon metod som han hade börjat använda för alla sina patienter. Han var läkare, eller nästan alla patienter, som han ville rekommendera hans läsare att titta på. Så jag laddade ner en pdf som beskrev metoden, och det var just Gary Craigs EFT-metoden som det handlade om. Och den kunde se rätt konstig ut. Det var många delar i det som man kände liksom, det känns liksom väl
konstigt så där, men i och med att jag vet att vetenskap inte bara att fortsätta tro det som man har hört ifrån auktoriteter, det är att experimentera med saker, se om de fungerar. Och det är det som jag hoppas att du kommer också att göra, att du behöver inte tro på vad jag säger, men det är bra om du provar och se om det funkar för dig. Det är det som jag hoppas väcka intresse för och ge dig möjligheter att göra. I vilket fall så provade jag det och det kunde funka för till exempel få bort huvudvärk och andra sådana här saker, men det är alltid knepigt med hälsa att saker kan variera, kan gå upp och ner liksom ändå liksom utan att man vet precis vad som har gjort att det blir så. Och det skulle dröja tills en december tills jag fick den riktiga wow-känslan att jag skulle resa mig från soffan och jag kände liksom hur det knäppte till i ryggen och jag fick ryggskott. Och jag hade fram tills dess i mina över 65 år aldrig haft ryggskott. Jag har brukat göra lite sån där solhälsning i yoga några gånger per vecka och jag tror att det är någonting som har hjälpt mig hålla ryggen i form och så där. Jag har aldrig upplevt det förut, men det var en ny upplevelse, men inte speciellt välkommen. Och jag fortsatte hela dagen. Jag kunde inte sitta, jag kunde inte stå, jag kunde inte resa mig utan att liksom det gjorde jätteont och jag var med och tänkte okej, nu kan man kanske koppla av, men inte heller det liksom när man låg i sängen kändes det att man kunde koppla av. Man var fortfarande spänd. Och om jag skulle försöka byta läge så gjorde det skitont och jag låg där och red mig hit och dit där. Låg stilla. Försökte se hur det skulle gå och lyssna på frun andas och vänta på natten att gå och natten gick och morgonen kom och jag gick upp och det gjorde ont att gå upp, gjorde ont att sitta, gjorde ont att stå hela dagen till och jag provade att knacka lite grann liksom och jag kände inte någon större skillnad och fortsatte tills nästa natt jag gick och la mig och det var samma historia liksom. Jag kunde inte ligga still utan att det gjorde lite ont och om jag försökte byta läge så gjorde det ännu mer ont och till slut när klockan var 5 på morgonen så kände jag nej, nu ska jag prova att knacka ordentligt. Och så gick jag, smög ut till vardagsrummet och ställde mig. Och så när man gör solhälsning så brukar man inleda med att man går ner och rör golvet med fingrarna eller som första steget och nu kunde jag liksom bara böja mig fram så pass mycket så att mina fingertoppar nådde precis ner till knäskålen ungefär. Och så jag knackade liksom, även om jag hade ont i ryggen så accepterade jag mig själv helt och fullt och den här onda ryggen och knackade på det och gjorde de olika ögonrörelser och alla andra saker som ingick i den gamla traditionella EFT-metoden som har förenklats lite undan för undan. Och så provade jag mig se hur långt jag nådde liksom då och så märkte jag jag tror att jag lite kanske 1 centimeter till längre ner som jag nått och så knackade igen liksom trots att jag skäms för att jag skulle vilja vara ett exempel för folk om hur man uppnår hälsa och här kan jag inte ens sova, jag inte kan liksom ha ont hela tiden och jag inte lyckas få bort det genom att knacka och jag skämdes där och det kändes dåligt och så efter en knackning rullade till så märkte jag jag har kommit någon centimeter till och så gick jag igenom olika saker som jag kände runt omkring det här att ha ont och att
inte lyckas få bort det och känner sig misslyckad och gammal och en med andra. Och till slut så har det kommit så att när jag böjde mig framåt så kunde jag nå ner till ungefär mitten av vaden. Och jag kände, oj, det håller på verkligen funka. Och så knackade en runda till om liksom fortfarande inte når golvet och jag accepterar mig själv helt och fullt ändå och knackade runt. Och sen nästa gång jag provade, det var så fantastiskt. Jag kände mig som den här figuren i The Fantastic Four, en av de här superhjältarna som har liksom gummilemmar som man kan skicka ut liksom. Det kändes mer som om mina armar bara blev längre istället för att jag höll på att böja ryggen. Och jag kunde gå ända ner så att handflatan gick ner till golvet. Och det brukar ha ganska svårt för även när jag har gjort ett par solhälsningar innan. Så det kändes, wow, det här verkligen fungerade. Och det lustiga med det här var att jag kände mig helt återställd då. Och så gick det ett år. Och så var jag... Någonting hände, jag tror jag hostade och när jag hostade så liksom knäppte det till igen. Jag fick den här känslan av ryggskott. Och det gjorde skitont och det blev nästan som förra gången trots att jag hade den här upplevelsen att hur bra det hade kunnat funka liksom om man gick in för det ordentligt. Och att jag låg och inte sov på natten och så kom jag fram till att just det, jag kan ju knacka bort det. Och så gick jag upp igen på natten och knackade bort det. Och det lustiga var att jag märkte då att okej, vad är det som händer nu? Ja, det är precis dagarna runt omkring jul i båda de här fallen. Och vad är jul? Jul för mig är en väldigt stressande tid liksom. Man har allt det här, man ska köpa presenter åt en massa folk där man kanske inte vet vad de vill ha och man vet absolut inte vad de behöver och om de har plats för det och de flesta av oss har mer än vi egentligen hinner ta hand om. Och det känns som en omöjlig ekvation liksom där vad man än gör så känns det inte som om man får till någonting som känns helt lyckat. Och det här är typiskt för de flesta saker som vi har. Även om det kommer som ett kroppsligt uttryck att jag fick ont i ryggen så det ändå liksom hängde ihop med en känsla av frustration, av stress. Det är liksom någonting inom mig håller på att säga nej. Och då är det ofta så att den tar till kroppen som ett verktyg för att uttrycka liksom, nu ska jag skydda Jeff mig i det här fallet från den här stressen genom att göra att han inte behöver göra någonting. Han ska ha så jävla ont så att han knappt orkar andas. och det är gjort liksom med tanke om att skydda oss. Och så stress skapar känslor som yttrar sig genom kroppen som även kan göra att man känner sig sjuk, att man liksom får ont, att man och stress gör att immunförsvaret försvagas så att man blir även mer mottaglig för olika sjukdomar, vanliga sjukdomar, influenser eller vad det nu kan vara för någonting. En annan sak som hade hänt innan jag liksom gick i pension var att jag hade liksom kommit upp i vikten. Jag kommer att prata om det i en annan video liksom, så det är en sak som man kan göra. Men överhuvudtaget, jag har en helt annan förväntning om livet liksom, att även om jag vet att okej, vissa saker jag får räkna med att det
kanske inte går lika bra som tidigare och till slut så kommer jag dö liksom alla andra. Men jag har upplevt så mycket som har blivit så mycket bättre sen jag började med tapping. Att livet är annorlunda. Att istället för att vänta mig liksom okej. Jag väntar mig inte att det ska göra ont under fotsulorna. Jag väntar mig inte att det ska göra ont i knäna. Jag väntar mig inte att jag ska ha en ryggskott i min gå bort. Jag väntar mig att om någonting händer så någonting som gör lite ont så ställer jag frågan mig okej. Nu känns det lite ont där. Vad kan det här betyda? Vad är det här kanske försöker säga mig liksom om vad jag gör i mitt liv just nu? Hur ska jag minska stressen? Hur ska jag utveckla vidare? Och jag har med hjälp av de här grejerna liksom lyckats göra så att jag gör regelbunden motion. Jag gör en halvtimme 3 gånger i veckan liksom och när jag började så kunde jag hade sådana här hantlar som jag försökte göra så här med raka armar och som jag kunde från början inte göra liksom med 3 kilos och nu har jag 5 kilos hantlar och jag gör 10 stycken så 10 gånger så och så vidare lite sånt och så gör armhävningar liksom. Jag kan räkna med att istället för att det är svårt att komma upp i 10 så kan jag räkna med att komma upp i 25 och jag kan göra sån där så liksom jag är starkare än jag var för när jag var 40 och jag väntar mig liksom att jag kommer att lära mig nya saker och varje ny smärta eller någonting som jag skulle råka ut för liksom känna okej, vad är det här betyder? Vad ger det här mig för upplysning som jag kan använda i mitt liv för att göra mitt liv bättre? Så, vad vill jag dig? Jag vill att du framförallt är öppen för att jag blir gammal betyder inte att det kommer att bli sämre. Några saker kommer att bli sämre. Men liksom, du har liksom chanser att kunna göra många saker bättre. Att kunna liksom, inte minst genom att påverka hur man tänker om saker, kunna uppleva saker på ett annat sätt. Men de här också sakerna kommer att göra att du också kommer att lyckas genomföra saker som gör att din hälsa kan på många sätt bli bättre än det varit förut och så vidare. Låt dig inte stängas in av du måste leva med det. Du måste leva med det, du måste förvänta dig att livet kommer att bli så här och så här. För att det finns så många som har haft sådana här domar över sig som har blivit av med mycket allvarligare saker än de små saker som har drabbat mig. Så var öppen för att du kan bli bättre på alla möjliga sätt. Du kan se bättre, du kan höra bättre, du kan må bättre. Det finns möjligheter till en massa saker. Att kunna sluta med mediciner av olika slag. Gör det inte utan att kolla med din läkare, för liksom att tvärt sluta med mediciner och sånt, det kan vara riskabelt. Men du ska vara öppen för möjligheten att livet kan bli så mycket bättre. Det här kan vara ett sätt att komma dit. Och vad är det som man gör då? Det finns lite olika varianter på EFT och i den gamla versionen så fanns det en serie grejer som man gjorde med ögonrörelser och så vidare som kan se väldigt konstiga ut, men det funkade men det kändes ganska svårt att presentera för folk som inte var jätte motiverad. Och det finns enklare sätt att göra det. Jag tänkte bara visa en ganska enkel variant av den här tapping-sekvensen. Det är bara ett fåtal punkter som man behöver använda. Men man brukar börja med att tänka på det som är problemet som man har. Man kanske har ont, eller man kanske har någon oro för någonting, eller rädsla för någonting, eller
Och då tänker man på det och så känner man efter liksom hur pass starkt känner jag den här saken. Man brukar prata om en suds. Så kan man se att om det inte bekymrar mig alls då är det nolla. Och om det är så att jag skulle känna som jag skulle explodera när jag tänker på den där saken så är det en 10. Då tänker man sig okej, det är lite mitt emellan, det är kanske en 5 som jag känner just nu. Och så kan jag tänka efter var jag känner det liksom. När jag känner det i halsen eller i hjärtat eller magen eller är det en spänning eller känns det vasst eller att liksom försöka tänka sig in i hur den känns. Om det är en svart, tung, klibbig känsla i min mage eller någonting så. Och styrkan var cirka 5. Sen kan man säga att det här är en väldigt enkel variant. Trots att jag har den här smärtan eller vad nu är problemet så accepterar jag att jag kan släppa det. Att jag gör så gott jag kan. Och så kan jag ta 2 fingrar här, knacka i det. Jag kan släppa det. Och så knackar jag bredvid ögat. Jag kan släppa det. Rakt under pupillen här på benkanten. Tryckt och släppa det. Och så kan man knacka här på nyckelbenet. Och säga att jag släpper detta. Tryckt och släppa det. Och sen kan man ta en förenklad variant på handen. Liksom att bara greppa handleden och säga. Ta ett djupt andetag. Och blås iväg de här problemen. Och så gå till en minne. Positivt minne. Samla dina goda minnen. Så att du tänker på dem. Skriv upp dem i en bok. Spara bilder på dem. Så att du kommer lätt åt dem. Det är en jättebra vana att ha för att motarbeta det här som vi brukar mola ner oss i dåliga saker. Spara på de goda saker. Tänk på dem ofta. Sen det här med tapping kan lära er ordentligt om ni går en kurs. Du kan lära från en practitioner. Det finns massor med videos online som visar mer ingående lite olika tapping-tekniker. Och den är väldigt förlåtande metod. Så det spelar ingen roll om du gör 5 gånger eller 10 gånger, om du tar 3 fingrar eller 1 finger eller om du bara rör det eller om du knackar. Du kan även när du gjort det några gånger göra det helt mentalt. Liksom. Du kanske kan sitta på ett möte där det känns stressande med jobbiga släkten eller någonting och då du kanske inte vill hålla på så här samtidigt. Det kan bara låtsas som man gör det. Bara tänka inombords. Jag kan släppa det, jag kan släppa det, jag kan släppa det. Jag har djupt andetag. Tänk på dina vackra minnen. Så man kan göra saker liksom helt inombords utan att behöva hålla på så här. Men just att knacka, det har visat sig vara någonting som funkar. Så prova det först. Det allra viktigaste tycker jag att även om du inte väljer att gå in för tapping och EFT, låt dig inte stängas in av tankar liksom att nu är du gammal, nu ska du inte vänta dig att slippa ha ont och så vidare. Våga tänka att saker kan ändras. För det första som det blir möjligt. Om man inte tror att det går så brukar man få rätt att det inte går. Så det är det jag vill uppmuntra dig till. Tro på att du kan ändra saker. Prova saker som kan hjälpa dig. Och tapping kan hjälpa dig om du provar det. Prova det, se om det funkar. Du behöver inte tro mig, bara prova det och se vad som händer.